Jag heter Rasmus Lennartsson och går andra året på byggnadsingenjörsprogrammet. Jag heter Amanda Sjöholm och pluggar andra året på byggingenjörsprogrammet på Högskolan i Halmstad. Jag valde byggingenjörsprogrammet för att jag har hört från tidigare studenter att det är en väldigt bra utbildning och även från arbetsgivare som har sagt att de är väldigt nöjda med studenter som har gått detta programmet. Jag valde byggnadsingenjörsprogrammet för jag har jobbat inom byggbranschen innan och jag ville ha en bra grund att ta mig vidare på. Det bästa med ingenjörsprogrammet på Halmstad högskola tycker jag är bredden på kurserna. Att man både får läsa projekteringskurser, ekonomikurser och få de grundläggande ingenjörskurserna och konstruktionskurserna. Men jag har ett väldigt starkt intresse i just detta och jag har alltid tyckt om husbyggnad och så vidare. Så att det var ett självklart val för mig faktiskt. I framtiden vill jag jobba inom projektering på ett större byggföretag. Därför kommer jag välja projekteringsinriktningen på detta programmet det andra året. I framtiden så vill jag helst vara en byggherre om man får välja, eller byggkvinna. Och vara den ledande rollen i företag. Vara den som bestämmer lite och kommer på nya projekt.